Se, solen är så röd nu. Den brinner som mitt blod men jag kan inte lova dig något mer än det du ser. Visst vill jag öppna dörrar och nå dig i din dröm men solen har förvandlat dig. Så håll dig nära mig nu och släng då det som döljer dig och låt mig komma in. Din mun är röd, så öppna den men fråga ingenting och blir du rädd så blunda hårt, jag bär dig om du vill. För ditt är dit, men vårt är vårt och tiden den står still. Och om jag skulle dö nu så drunknar jag i dig. Så naken som jag föddes ger jag mitt liv till dig. Och än glöder solen när natten närmar sig.